Postkodlotteriet att samarbeta med Ecpat? Därför att arbetet mot barnsexhandel är så viktigt. Jag är helt övertygad om att 100% av alla våra lottköpare kan ställa sig bakom Ecpats viktiga arbete. Vad har du för förhoppningar för kvällen och utkomsten av filmvisningen ikväll? Nej, men framförallt att fokus sätts på den här frågan. Alla dessa opinionsbildare som finns här idag, att de tar den vidare i sina nätverk så att arbetet mot barnsexhandel kan fortsätta.